Big Palmer's hair ali hoppa. Ching chong, walla walla bing bong. Yo, the best mester is 69. Yo, scoopity scoopity. Yo. Haha, yeah. Hey. Yo, hallå allesammans. Yo! Tjena, som ni kan se här uppe i norr kommer det bli mycket snö och eventuell ishalka. Tack så mycket Tom för den väderprognosen. Put up a star, hang up some balls. Tjenixen alla åttaåriga små barn där ute. Shut the fuck up Max, stop taking shots. Det är genius den där med den där Grey som sjunger såhär. Shimmy yay. Jag sa ju det Julius, jag sa ju det. Oh, det är så man löser fotosyntesen. Klubbi hade reap och snackar bara skit. Man lyssnar på dig själv och det är skit i allerik. Chillar i min skola, frågar Julle passa bau. Hej alla tjocka åttaåringar där ute och välkommen till Clubs kanal. Tjena sammans, välkommen tillbaka till en ny video här på Globby kanal. Och idag har jag med mig Globby och Grey. Ja, det är fint att du säger det själv. Kan du säga något? Jag är Grey. Jag är ensam här och spelar in en video själv. Som ni vet, vi har haft ner och den är runt 10 miljoner skålvill. Idag så ska vi köra ett... Det är faktiskt kul. Jag har alltid velat prova brunsås i min burgare. What the fuck är den man? Är det han? Vi snackar med katten i trakten. Hur gammal är korsröken? Som är som en dålig version av Pepsi. Vad ska jag göra? Dona med Likström och Bram. Vad fan vill jag? Grey, du laddar upp även fast du säger att... Nej! Vänta, nej! Nej! Jag har lite av min kung, det finns lite där borta. Nej! Såg du det? Men mamma! Stolen ramla! Som min gamla pappa brukar säga, jag gillar min hamburgare som jag gillar min fitta. Walla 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 walla. Ja, det är as här. Hoppa! Jag är pistol snart. Nej! Joga! Ursäkta! Har du något att säga? Nej.